inslaget presenteras av Serva PLS. Adam, har du hunnit landa efter den där fantastiska matchen? Ja, det tycker jag. Det är tätt på de matcherna, så att, ja, det är inte mycket annat att göra. Det är väl av dem så fort det går så. Det är första gången faktiskt som ni har vunnit i en SM-final. Har du koll på det? Ja, jag hörde faktiskt att det var det. Det var gött, härlig seger, men vi vet att vi behöver vinna två matcher till där. Ja, men ändå, om man har vunnit en match, är det en boost att få? Ja, så är det väl. Vi vet att vi kan vinna nu och det står 1-1. Två jämna lag, så att det kommer bli tajt här i vägen. Och under matchens gång så hamnar du ju lite i gruff med Anton Månsson. Är ni ovänner nu? Nej, det tror jag inte. Jag kan bara svara för mig själv, men det är inga hard feelings från min sida, utan det är handboll och då blir det så ibland. Tror du att ni kommer att rycka ihop? Kan man förvänta sig, höll jag på att säga, eller inte hoppas på det förstås? Nej, det är en ny match och jag tror att alla är så pass professionella att vi siktar på att spela handboll och sen får man se vad som händer. Känner ni nu att det finns möjligheter? Den här vinsten, gör det att ni har en fördel? Man pratar hela tiden om hemma fördel och sådär, och nu är det en hemmamatch. Vi vet att arenan är full. Det finns inga biljetter kvar. Kommer det att vara en fördel för dig? Jag hade nog valt att spela hemma alla dagar i veckan om jag fick välja. Så att jag ser det som en fördel att spela hemma. Men ja, det är samma förutsättningar här som i Ystad. Så att det kommer nog bli en tuff match oavsett. Det här blir en av dina allra sista matcher. Blir det 3 kvar eller 2 kvar? Vet man inte nu. Men hur känner du när det har varit den här enorma aktiviteten och uppmärksamheten? Är det så att du någon gång på din kammare börjar ångra att du hade bestämt dig för att sluta? Ja, det är klart att det är lite vemodigt nu sista. Och det är roliga matchen som är nu, men jag kan inte tänka mig något bättre sätt än att avsluta på här nu. Än att få ta in 2 segrar till så får man göra det på topp. Du, vi har ju pratat om det förut, du och jag. Det var många, många år sedan som jag vet att du sa det här med en internationell karriär är inte så himla viktigt. Jag vill vinna SM-guld med IFK Skövde. Ja, det har varit mitt mål i många år nu, så att det hoppas jag att jag får avsluta med.